har här i Stockholm avhållits något så förnämligt som polisens Europamästerskap i fri idrott. Med deltagarna av bland annat engelska, norska, danska idrottsmän från in alldeles 10 nationers poliskårer. På det väl så ödsliga stadion avgjordes bland annat stafetten 4x100 meter som Tyskland la beslag på genom sina ypperliga sprinters. Slutmannen går här i mål på tiden 42,5 sekunder följt av tvåan England och trean Belgien. Tyska polislaget gjorde i övrigt gott ifrån sig och blev bästa nation med 98 poäng följt av Finland som i den här terränglöpningen på Pampas vann stort. I nationskampen kom England på tredje plats och Sverige på fjärde. Före polismästaren Gillis Kleberg kunde tillsammans med de engelska lagledarna glädja sig åt ilskna fighter och god sport när tävlingarna som pågått i dagarna tre var till ända. Snart börjar det bli bister klimat för busaktiga trafikanter, för nu har stadspolisen fått sina nya motorcyklar levererade. Första laddningen kom till Göteborg häromdagen och chefen kommissarie Ekblad gick omkring och myste. Från England kommer maskinerna som är på 650 kubik och ska gå upp i hela 175 km i timmen. Från stillastående till 100 km i timmen på 8 sekunder, det säger en hel del om acceleration. Stockholm gästades för någon tid sedan av den engelske tekungen Tetley, som här fick vara med om en händelse som denne i tefrågor så initierade person hittills aldrig upplevt, nämligen en äkta japansk teceremoni. Ute på Djurgården finns ett japanskt tehus som är uppbyggt inom Etnografiska museets domäner, och här ägde denna orientaliska tavlarum. Från det lilla väntehuset trippar de nationalklädda japanska damerna och den europeiska gästen fram till en liten strömmande källa där seden bjuder att man renar sig innan man församlas i själva tehuset. Allt sker med den mest utsökta gras och silighet, och i de avmätta och behagfulla rörelserna ligger en mångtusenårig tradition. Låt oss nu under någon minut koppla av och försöka leva med i denna sällsamma värld så oändligt oförstående för vårt västerländska jäkt. Sedan den rituella reningen är klar går man in en och en i tehuset. Någon dörr finns inte, utan hopkrupen förfogar sig gästen in genom den lilla fyrkantiga öppningen. Seden bjuder att man lämnar fotbeklädnaden kvar utanför. Genom den dörrlösa öppningen i väggen som skiljer tehusets bägge rum från varandra inträder nu värdinnan medförande de lerkärl och redskap som fodras för tillredning av teet. Under tiden har gästerna tagit plats och sitter nu på golvet med benen rakt under sig, inte precis den mest vilsamma ställningen för en ovan europé. Värdinnans assistent under ceremonin inträder därefter och intar sin plats vid sidan om värdinnan. Med en liten sked av bambu, ofta är den i Japan en av familjens mest värderade klenoder, häller man upp pulveriserat grönt te i ett lerkärl. I en nedsänkning i golvet står en kittel med hett vatten. Den är ofta av järn, men i riktigt förnäma japanska tehus består den av guld eller silver. Teet vispas nu med ett litet japanskt redskap som heter Sha Sen till en grön skummig vätska och överräckes därefter till assistenten som så småningom ska bjuda gästerna drycken. Självfallet omfattar denna högtidliga rit många noggrant föreskrivna rörelser och moment, men i denna korta filmberättelse har vi velat dröja vid några av de mer väsentliga avsnitten. Gästerna har hela tiden suttit tysta på den bambumatta som täcker golvet. Möbler i europeisk mening saknas helt. Tehuset är endast prytt med några kvistar av blommande körsbärsträd i en nisch. Drycken erbjudes nu först den mest förnäme gästen, shokuyaku som det heter på japanska. Och när skålen med teet räckts till den sista gästen är den högtidliga ceremonin över och vi kan återträda ut i vardagens jäkt och hets. I närvaro av bland annat chefen för grekiska fyrväsendet, amiral Bakopoulos, avtäcktes häromdagen en minnestavla på Agagården i Lidingö för att hedra minnet av Gustav Dalén i anledning av Agas 50-årsjubileum.
Aga styrelseordförande kabinettskammarherre von Heidenstam hälsade gästerna välkomna, varefter grekiske ministern Argyropoulos talade och överlämnade kommendörstecknet av grekiska Fenixorden till Agas chefdirektör Gunnar Dahlén. Så avtäcktes minnesstenen som var huggen i attisk marmor och försedd med bland annat en inskription på nygrekiska. Det lilla samhället Stenstorp på Västgötaslätten har i samband med Aga-jubileet stora dagar. Här var det nämligen som Gustav Dahlén föddes och här var det han växte upp och först visade vilken genial uppfinnarbegåvning han var. Här är mejeriet som han arbetade på och en bild av skräddargården, fädernegården, sådan den ser ut idag med det stora vårdträd som Dahlén en gång planterade. Dahléns gamla kamrater, bägge hetandes August Andersson, tar sig en titt på denna gamla cykel som Dahlén gjorde som 15-åring och som intar en central plats i den utställning som ordnats. Här sitter han tillsammans med skolkamrater på ett foto från 1880-talet. På den originella utställningen finns samlade flera av Dahléns personliga tillhörigheter. Bröllopskortet av Gustav och hans Elna. Och så här så gamla skräddargården ut. Och här är Dahléns Nobelpris. Utställningskommissarie är brandchefen i Stenstorp, Harry Segerfeldt, som lägger en grundplåt till det Dahlén-monument som ska resas i Stenstorp. Hela samhället går i Dahléns tecken, som detta svep från affärerna visar. Men så finns det också alla anledning, eftersom SF-filmen om Gustav Dahlén hade urpremiär här fredagen den 17 september, just i hans födelsebygd. Stenstorps biograf lockade med en replik av Dahléns första fyr, som välkomnande blinkade ut över Västgötaslätten, när landshövdingparet Fritjof Domö som hedersgäster anlände till urpremiären, blomsterhyllade av lilla Ingrid Bergman, 14 år. Kommunalfullmäktiges ordförande Carl Lindén hälsade gästerna välkomna och så kunde urpremiären av SFs film Seger i mörker med Olof Bergström och Eva Stiberg i huvudrollerna ta sin början. Är det till att vara intresserad av fotboll, månne? I så fall torde ni veta att det har gått illa för det svenska landslaget på sistone. Nu ska ni få se vad som görs för återväxten. Fotbollsförbundet har instiftat ett teknikmärke för unga förmågor som här drillas av farsan Sandberg i Djurgården. Det är Roffe som nu ska visa upp sin förmåga att skjuta med bredsidan. Det här märket finns i brons, silver och guld och med 9 träffar i det här momentet har Roffe säkrat guldet. En fotbollsspelare ska vara snabb och ett sprintermoment är därför på sin plats. 4,5 sekunder ger bronstid. Och så skott mot mål som läggs av Kjell Bäcker som är centerhalv i IK Silving i Eriksdal. Och så ska vi inte glömma bort dribblingen. Här är Leif Nordvall som spelar vänsterytter i klubben Kadetten. Nu är han ute på provbanan och har högst 35 sekunder på sig. Nio moment ingår i provet och bolljongleringen hör väl till de knepigaste. Men att den här grabben har sinne för fotboll, det behöver man väl inte tveka om. Det är Håkan Magnusson i Höga Lid som visar sig på styva linan. Kan han klara 50 tillslag har han räddat guldet. Till 16 år är grabbarna och Rolf Andersson heter den här lyckosten som nu ur Ernst Askebäcks hand får motta utmärkelsen. Får se om några år, kanske någon av de här grabbarna hittar vägen till landslaget. Över 50 000 åskådare hade kommit till Olympiastadion i Helsingfors när landskampen mellan Finland och Sverige började med 110 meter häck där Kenneth Johansson la på en verklig finish och segrade med finländaren Sikola som tvåa. Bengt Nilsson vann höjdhoppet på 2,5. Och i 800 metersloppet ledde först finnen Kontio. Men alldeles före mål rusade Tage Ekfeldt före Dennis Johansson fram och vann nästan i armarna på pressfotograferna.
Finska specialgrenens spjut blev en svensk sensationsseger med Fredrikssons 76-74, nytt svenskt rekord. I 200 meter triumferade vårt nya sprinterhopp Jan Karlsson, som etablerade en vild fight med finske mästaren Hellsten. Tiden för Karlsson blev 21.05 och Hellsten noterade samma tid, och det betyder nytt finskt rekord. Dubbelseger blev det i tre steg med Roger Norman som etta och 15.23. Och slutligen, den oerhört spännande finalen som avgjorde landskampen, stafett 4x400 meter. Finske mästaren Hellsten växlar på sista sträckan och värjar Finlands knappa seger i landskampen med 207 mot 202 poäng. Fjorton nationers flaggor vajade över den blekingska idyllen Tromtö, där cirka 2000 scoutflickor dragit in för att lapa sol och friska vindar under några veckor. Där fanns också kvinnliga sjöskater som fick lära upp landkrabborna hur man gör en ordentlig splits. Och maten, jo, det var en viktig sak på ett scoutläger, och nyttiga kunskaper i den ädla matlagningskonsten förmedlades de unga damerna. Flickskaten nummer ett, grevinnan Estelle Bernadotte, höll i alla trådarna och såg till att den väldiga apparat som ett världscoutläger innebär gick i lås. Ska vi gissa att det var den blekingska nationalrätten kroppkakor man avsmakade? Och att flickorna trivdes, ja det ser ni väl. Har ni någonsin sett gladare jenter? Och vilket bad sen, hela det ljuvliga salta Östersjön, bland den underbara blekingska skärgårdens alla öar och fjärdar. Vilket inte hindrade att man tog vara på alla tillfällen att förkovra sig i den ädla torrsimningens konst. Och ibland ordnar man till ringdans till tonerna av ett taktfast handklaver, där 14 nationers flickor fick lära sig äkta svenska folkdanser. Säkerligen något att minnas nu så här efteråt. Höjdpunkten under lägertiden blev Lady Baden-Powells besök i lägret. Det blev en Eriksgata i hästskjuts med vaggande fjädrar per guppiga skogsvägar, med besök i lägrets alla olika byar och vikar. Lady Baden-Powell var ett enda stort och soligt leende. Gissa om han sträckte på nackarna extra för att få en skymt av den berömde scoutchefen smaka. Alla flickorna hade församlats ute på en udde där hedersgästen höll tal och erinrade om lägrets motto, hänsyn och omtänksamhet. Och sedan blev det lägerbål och skådespel i den högre skolan, det flickornas stora förnöjelse. Men så fick man också vara med om en av de mest internationella kabaréer man kunde tänka sig. Grevinnan Estelle med lägenamnet Paki hade hjärtans roligt åt alla upptågen, som slutade med ett gnistregn lagom i den begynnande skymningen.